Hej på er, jag kommer inte kunna ladda upp en video idag, torsdag eller nästa vecka. Jag hoppas att jag kommer kunna ladda upp snart igen. Men vi får se lite grann när det blir, för att det har varit sjukdom och lite skador och så vidare. Så att jag... Vi får se när det kommer upp en video nästa gång. Men jag hoppas på att kunna lägga upp någonting till nästa vecka. Och om inte så blir det förhoppningsvis veckan efter det. Men det är ändå två videos jag inte kommer kunna lägga upp nu. Tyvärr. Men vi ses när vi ses. Kram på er. Hej då.